Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Tack. Hör du mig eller? Ja, det här känns stelt. Fan vad de håller på att skjuta när man ska köra med målburen. Ja, det är en jävla utespelare. Christian Näcke var på zoner där. Just det. Tack. Ja, jag är mickad. Kommer inte sätta ljud bara. Break one. Oh, oh. Gick det bra där? Oj, bra har du. Är det bra nu eller? 4-4 först. Ja, just det. Så. Time. Vi har en sån här spelträning idag. Får vi spela hela träningen och räkna resultat. Det brukar bli rätt så hetsk stämning på de här träningarna.